Ja, Det ska handla om någonting helt annat nu. Det ska handla om att barnafödandet går ner i Sverige. Faktum är att Det har inte fötts så här få barn i Sverige sen 2005. Och det här beror bland annat på att allt färre unga är sugna på att skaffa barn och också att det till och med är så att det blir vanligare för unga att de steriliserar sig. Axel. Ja, vi, kan väl göra så att vi tittar på ungdomsbarometern, eller Ungdomsbarometerns generationsrapport för eh, i år, som då visar att majoriteten av unga i åldrarna 15 till 24 inte tycker att barn är viktigt för att man ska vara nöjd med livet. Siffran, som ni ser här, har dessutom ökat de senaste 12 åren. 2011 så var det 58 procent av de unga som inte såg egna barn som ett måste. 2023 landade motsvarande siffra på 67 procent. Samtidigt så ser vi en ökning av män som steriliserar sig. Den här, eh, Grafen visar utvecklingen från 2008 till 2021. och Även om det handlar om låga nivåer så kan vi ändå se en fördubbling under den här tidsperioden. Med anledning av detta så har vi pratat med Martin Kolk som är docent i demografi vid Stockholms universitet om det finns några risker kring de här låga födelsetalen. I Sverige nu så närvar vi oss ungefär 1,5 ett ett barn per kvinna. och Tidigare har det legat kanske runt 1,9. Eller så. Och på de nivåerna är det kanske inte så mycket att oroa sig för men det finns länder där det snarare ligger runt ett barn per kvinna. och Då kan konsekvenserna för åldersstrukturen bli mer allvarliga. Jag säger Varmt välkommen till Mikaela Ståhl och Aron Franke. Tack för att ni ville gästa Efter fem. Om jag ska dra en snabb sammanfattning av varför just ni två sitter här så är det så att Mikaela, du valde att sterilisera dig. Du var hur gammal då? Eh, 29. Och Man måste då enligt lag vara 25 år gammal för att få sterilisera sig i Sverige. Och Aaron, vad jag förstår så har du bestämt dig för att du ska sterilisera dig. Yes. Varmt välkomna hit. Var det, fanns det någon tvekan hos er innan ni bestämde er för att tacka ja till att komma hit för att prata om det här? Vad säger du? Det är, både, alltså det är blandat. Det, mm. det finns så mycket negativa reaktioner just mot detta ämne. Det man är tveksam och man vill vara försiktig. Man vill ju skydda sig själv också. Men det är klart vi bör upplysa det. Det blir mm. allt mer vanligt. Så att... och upplever du att det är samma sak för dig? Att du får väldigt mycket negativa kommentarer eller negativa reaktioner på ditt beslut att inte bli förälder? Ja, det, det är en del negativt, men störst upplever jag att det... Stor förvåning. Liksom. Folk inte riktigt förstår varför man ska ta en annan väg och varför man väljer att eh, inte skaffa barn istället för att ha barn. som är ju det vanliga. det mm. okay, Jag vet att ni alltid får frågan varför har ni fattat det här beslutet. Och Jag skulle jättegärna vilja vara en så här härlig människa och inte ställa den förväntade frågan. Men jag måste göra det ändå. Det här är ett beslut som man så att säga, tar aktivt. Det är inte bara så att ni inte vill bli föräldrar och skyddar er utan ni har valt att sterilisera er för att minimera risken att ni råkar bli föräldrar också. Eh, vad var det som gjorde att du kom fram till det beslutet? Så jag hade bytt preventivmedel i flera år. Jag hade p-stav. Det ska bytas var tredje år. Det är ganska smärtsamt, det är nästan lite traumatiskt över det hela. Och efter Nionde eller tredje gången då med nio är med den så tänkte jag varför inte bara sterilisera mig så slipper jag det här. Jag vill inte ha barn. Det finns ingen anledning att fortsätta ta preventivmedel. Så att, det var den enkla. enkla det, var din, liksom, det var din bakgrund till att ja. du gick den här vägen. Mm. Man är ju lite nyfiken på vad det var som gjorde att du var så bombsäkert på att du inte ville ha barn. Men vi kommer mm. till det. Vi bara höra din historia också. Hur var det för dig? Jag vet att nästan så länge jag kan minnas, sedan unga tonåren, att jag aldrig känt att barn har varit något för mig. Liksom. Så jag har bara gått med den tanken och den har legat och pyrat lite lagom och så har det blivit mer och mer de, de senaste fem åren ungefär som det blivit liksom, att jag, jag har valt rätt att jag vill förbli barnfri. Mm. Och, då, och då är det så att, ni, jag vet att vi har ju pratat innan och jag vet att ni tycker så här. Varför frågar man inte varför ska du skaffa barn? Och det gör man väl inte för att det är väldigt många som skaffar barn. Kanske är det normen då helt enkelt. Så vad var det som gjorde att du visste att du inte ville bli mamma? Det har aldrig legat i mitt intresse från första början. Jag har aldrig sett mig själv att kunna ha barn i framtiden. Jag kan inte se min fritid med det. Jag vill göra så himla mycket annat. Och det finns inte tid och utrymme för barn. Om man tänker sedan även på miljön, ekonomi, allt annat. Så att det, var, det är inte den jag är. Jag är ingen mamma. Jag, jag har inte det i mig. Och vad är den vanligaste reaktionen när du säger det? Att jag kommer ångra mig. Aha, jag visste det. Mm. Alla säger det. Tänk om du ångrar dig. Mm. Och vad svarar du då? Att skulle jag vakna upp en dag och ångra mig så finns det. Jag har bara tagit bort ett enda steg för att kunna skapa en familj. Jag mm. behöver inte biologi för att skapa en familj. Så att vill jag ha barn om tio år så finns det andra sätt. Så att. Du beskrev också lite grann att du har känt det sen du var egentligen ganska liten att du inte är sugen på att bli förälder. Får du samma reaktion när du säger det som, som en kvinna får? I, I stora drag, men som sagt, många är väldigt förvånade och ställer jättemycket frågor. också. Tänk om du ångrar dig. Och ja. Många, framför de lite äldre, de säger att men barn är ju underbart. Liksom, de är de bästa jag någonsin har haft. Och så vidare. Ja. Men hur vet du då att du inte kommer att ångra dig? Det vet jag inte. Man kan ju ångra sig om massa saker i hela livet. Mm. Um, och det jag brukar säga liksom, att Jag ångrar mycket hellre att jag inte skaffade barn än att jag skaffade barn. För Om jag har barn och ångrar dem, så kommer ju de här barnen eller barnet eller hur många det nu blir, att då, då kommer ju de hamna i mitt i det här. De kommer föräldrar som ångrar att de skaffade barnet. och Hur det påverkar dem framöver det vet man ju aldrig. Mm. Och det, det kan vara traumatiskt, det kan vara jobbigt. Och Det är liksom inget jag vill set, utsätta en annan människa för. Jag är så glad och tacksam att ni är här och berättar om det här. För att, som sagt, Det är ju väldigt många som reagerar negativt på det här. Eh, var, varför tror ni att människor reagerar så negativt? Har ni funderat på det? Det, det, är, ingen aning. det är enormt svårt att svara på. Jag kan inte förstå det heller. Det är, med tanke på att det inte skadar någon annan än mig det är bara mig det skadar och påverkar, om jag nu skulle ångra mig. som är den stora tyngden. Så Jag kan inte ge ett ärligt svar varför det provocerar. Det är väl normen. Ja. Jag ska säga det att Ni är här och berättar, men vi har ju också influensen Therese Lindgren som ju verkligen har gått i bräschen och pratat mycket om det här på sina egna kanaler och också i en SVT-dokumentär. Hon, hon har varit öppen att hon inte vill ha några barn. Och Så här säger hon i morgondagens avsnitt av Malou möter. Att jag kan inte ens föreställa mig att jag skulle vara gravid. Jag kan inte tänka mig att jag skulle ha ett barn i magen. Jag, jag mår dåligt bara jag tänker på det. Men sen, ju mer jag har tänkt på det så har jag också insett att jag vet inte riktigt varför jag skulle skaffa barn. Jag, jag känner inte... Dem. Någon längtan. Jag har funderat mycket på om det är en, liksom en biologisk fel. För att Jag borde väl vilja föröka mig eftersom mm. att jag är en människa. Mm. Men... Men... Det, ja, det är förbjudna tankar. Mm. Och framförallt så har jag varit så rädd att ångra mig. Det. det är ju så oåterkalleligt. Och det, är ju så, eftersom att det är här och nu jag kan skaffa barn, mm. Jag kan inte göra det när som helst. Hela Malos möte med Therese Lindgren kan man se imorgon 20.00 här på TV4. Hon beskriver ju här att hon är ganska säker på att hon inte vill bli mamma, men hon är ändå rädd för att ångra sig. Vad kände du när du gick in i den faktiska processen att sterilisera dig? Det var mer en kamp. Alltså det var mer en kamp mot läkare och kuratorer. och liksom... Att ständigt behöva övertyga om mitt val, att, att jag var säker på min sak. Så De att, ifrågasatte det också? Ja, så att jag har inte haft någon rädsla för att ångra mig. Utan jag har med bara, hur ska jag få dem att förstå att det här är det jag verkligen vill? Men kan det inte vara bra att det ändå finns ett litet mot... Alltså att sjukvården ändå säger så här, kom ihåg nu, det här är oåterkalleligt. Kan det vara så att det kan finnas en poäng i det så att man tänker efter? Det är ju det är ändå ett ingrepp. Alltså det kan jag absolut hålla med om. Man ska bli frågad så att du ska vara säker på din sak. Jag kan inte få det på en naturlig väg nu, absolut. Men sen är det också, som du sa, det är nästan som att de försöker lura dig till att svara fel. Att du ska, mm. De försöker övertala dig. Så du, du kände att du blev rätt dåligt bemött av då, vården när du ville sterilisera dig. Tråkigt nog, ja, faktiskt. Och du ska in i den processen. N när ska du in i den? Ja, så snart jag har fyllt 25 egentligen. Ja. Jag har redan nu kontaktat av vårdcentralen och sjukhus och sjukhuset. Liksom... Vad har du fått för bemötande? Då? Får du också liksom motstånd på samma sätt? Eller tror du att det är skillnad mellan kvinnor och män? Ja, än så länge har jag bara fått svar på mina frågor. Och, ja, det är så här det går till ungefär. Och så, ja. så det, det har ändå varit väldigt väl eller egentligen neutralt bemötande. Det har verkligen varit för eller emot det. En sak som du sa som jag tyckte verkligen var så här, satte huvudet på spiken, det är ju ert val. Det är ett mm. personligt val, och det måste man ju respektera. Och det skadar ju ingen annan. Så att säga. Men om ni nu fick möjligheten att säga någonting till alla människor som säkert utan att vilja illa ifrågasätter er och ert beslut, vad skulle ni säga då? Alltså jag, jag har dragit den innan, och jag tänker dra den igen. För jag tycker det är ett väldigt känsligt ämne, just att Varför är du barnfri? Och Om jag då väljer att svara jag vill inte ha barn... Det är inget för mig. Att det är Man väljer att acceptera det svaret. Jag har vänner och bekanta som inte kan få barn. Att ständigt bli ifrågasatt. Varför ska inte du ha barn? När ska ni ha barn? Alltså, mm. Den sorgen de går igenom, den, den kampen. Mm. Och sen att behöva bli ifrågasatt av samhället. När barnen kommer, varför har ni inte barn? Jag tycker bara Man ska acceptera att folk lever sitt liv som passar dem. Det är ett känsligt. ämne. Ja, det är det. Och därför är jag extra tacksam för att ni var modiga och kom hit och ville berätta så att vi bättre kan förstå. Stort tack till er båda två.